What the fuck is this fucking crap? This fucking shit, I cannot handle this fucking this shit, motherfuckers. This crappy shit, I don't know how to solve it, so we press it instead. Fan vilar ni igen. Rubiks kub sold. Fucking crap. Kolla granne upp att ger. Måste ju mer. Vad ska jag säga då? Ja, men alltså, så snabbt snurra på den. Ja, you see here, you can... Oj. Det sitter ju för fan skruvar den där igen. Nej, vänta. Men vad spelar den för att de sätter skruvar? Det har vi visat på att skruvar inte ut då. Samme, den här skruven, vad ska den göra? Åker! Den här skruven, vad ska den göra?